till och mitt sommarskepe. Ska du dyka av, Fabian? Det är bäst. Är det gott, Katara? Gillar du Savoy Hotel, Katara? Det var dig då. Kambis? Can you say kambis?
Sluta nu. Det är bara blixt. Kan du säga kampis? Ja. Säg kampis. Kampis. Hörde ni? Hon sa kampis. Ja. Kampis. Säg kampis. Kampis. Alltså, kan man ha en glad unge? Aj. Säg kampis. Aj. Fabbe. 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 Nattamat. Katara, tack för maten. Tack. Tack. Tack för maten. Kan du säga tack för maten? Tack. Tack.